Nu blåser tidens kalla vind på stackars fru Kristina. Och ingen skyddar hennes kind mot vindarna som vina. Nu är hon gammal, sjuk och svag. Och blir allt sämre dag för dag. Och med bekymmer ser man på det vissnande behagen. Och skröpligheten i det grå och tärda andletsdragen. Vad ska vi ge den gamla mön? Så hon blir ung igen och skön. Hon går igenom kur på kur i skönhetsinstituten. Men blir allt mer förgrämd och sur och känner sig förskjuten. Ty tidens vind är kall och hård. Nu hjälper ingen skönhetsvård. Ja, engelsmannen Mr. Tupp som uppfann oxblodssalvan, han lyckades ju pigga upp den ena ansiktshalvan. Men hoppet dog när hennes min drog upp sig till ett fånigt flin. Nu grubblar man sig kal och grå i huvudena sina. Och undrar på hur det ska gå för stackars fru Kristina. Som trots kirurgisk kosmetik blir mer och mera lik.